alla grejer jag på mig just nu. Ditt vapen, Marcus, säg vad det har för någonting. Mitt vapen har 68 physical damage och så 2 plus. Vad det är nu? Jävlar vad ditt var bättre än mitt då. Jag gillar mitt svärd. Mm. Det ser ut som en linjal. Mitt är liksom bara så här mörbultar vapen liksom. Ja, alltså, det är nog såhär. Shit alltså. Kommer Andreas eller? Så här, det ser ut som ett segel nästan. Kan man ta så här minimapp uppe i hörnet sånt? Ja, det skulle jag också ha. Det är så att jag är kul. Minimapp. En liten minimapp. Jag har minst HP och skala minst och jag är ändå högst level. Men så jag gör så här maximum. Jag ska prova att charge en sån här. En mosquito. Mosquito. Kom till mig. Ja, det är inte så. One shot igen. Nej, one shot inte. Här finns en stor svamp. Nice. Svampar, vi borde hitta. Hitta sån här normal. Fast nu är vi ute i liksom den snälla världen. Här finns det ingenting under världen typ. Nej, alltså det här är fortfarande samma värld som vi var i förut. Jo, men det är ju så här grönt landskap och sånt. Det är liksom. Ja, du menar så. Och sånt. Ja, jo, det är sant. Det är grönt gräs. Men om vi alltså fan, det skulle vara gött om vi hade pets. Eller ja. Nej, alltså man. Så vi bara kunde springa fort. Ja, det hade varit härligt. What the fuck, hon på att jag är yoghurt på tröjan. Torkar bort. Jag hittade en sak som faktiskt var bättre ofta. Det är en annan sak av facet. Så nu ser jag ut som en räv. Det matchar min hårstil också. Jag har varit svär. Ser du inte mitt face? Nej. Ditt face. Ja, det matchar mitt hår. Jävlar vad liten mun du fick nu. Öj, dit. Vad fan är det för flygande öar? Åh, jävlar. Alltså, vi får vänta på Andreas. Alltså. Ja, varför låter det som att han smickar på ett element? Typ. Jag har min mix också. Jag har hört innan att min mix låter som element. Ja. Vad är det här? Ah, det var en ro. Vad är klockan? Jag kan inte se. 15:10. Tack. Här är ett så stort träd vi inte ens kan gå igenom. 15:10. Oj. Ja, charge gjorde ganska bra faktiskt. Jag tyckte charge var så sköt min siffra också. Om man prickar perfekt så bara... Nu blir det så här... Death of winter. Nej, dead of winter. Dead of winter. Du läser allting fel. Jag läste bara vad det stod. Men vad ni bara gör det med mäktiga, bara death knight, bara death king, så bara dead of winter, bara death of winter. Kolla här, det var med. Här är det ju. Slay dead, right, death king. Ja, nu är det ju king. Han var svår. Han dog död. Ja, han dör. Det var inte honom. De visste att han var så lätt så de gav han bara 10 experience. Vi fick inte ens någon. Nej, men det var ju ett annat. Jaha! Icebound. Vad är det för någonting? Oj, Icebound Death Strangler. Nej, där är någonting. Här. Jag missar ju honom. Håll i det. Jag missar ju honom. Han är ju här borta. Var det? Nej, det är bara ett vanligt mobb. Han är inte där borta. Eller? Ett vanligt mobb här bara. De är ju alltså dungeons väl? Du måste hitta en dungeon först. Bara. Ja, men det var inte redan dungeon där borta. Varför springer du ner ett hål? Det är en dungeon där kanske. Ja, det verkar roligt. Hittar du en dungeon där borta, Andreas? Ja, lite dungeon i det här hålet. Så här är en grotta på övermarken. Det ser mer ut som en dungeon, tror jag. Vänta, jag försöker komma upp. Eller tänker du på den här grottan du står vid?
Nej. Alltså det är typ som en iglo typ. Ja, vänta. Jag kommer. De här mobsen attackerar inte ens. Det är skitmånga andra här också. Alltså, nu är jag uppe. Typ här borta ser du. Ja, den måste du vara i. Eller där. Dit jag kollar nu ser du. Ja, där borta är det också ett nice temp. Vi går och kollar här först. Åh, det är så här coola facklor här. Oh shit! Åh, det är is! Du halkar! What? Igen nu? Åh, spindlar! Fy fan! Vi är här inne. Det är is, vi halkar! Vad är det här för skit? What the fuck? Is. Det var inte så halkigt. Ska vi inte ner? Fanns ingenting. Ingenting är det? Jo, det fanns en gång. Åh, stor jävla grej! Oh shit! Åh jävla. De står så, vi måste ju joina nu innan det liksom... Man måste vara innanför rutan kanske. Åh, 125 XP fick vi. Vi klarar en quest. Så vi bara hoppa in och bara... Vi gjorde typ ingenting. Nej, vi gjorde ingenting. Vi bara hoppa in och klara. Och så fick jag världens sämsta hatt också. Men man kan hoppa runt här. Ska vi vinna igen eller? Nej, det ska vi inte va? Men vi har ju fler dörrar. Shit. Vi går upp igen. Jag tänkte dissa det här för att det inte fanns någonting här inne. Du har missat helt hela underjordiska rum. Kan vi inte göra så här? Bara... Ja, just det. Nej. Vi har just det, dit ska upp nu. Ja, upp på det andra stället. Kolla, det är ett X. Det är någon som klarat det nu. Ja, det kanske var där du menar. Oh shit, här var också en figur. Det är också ett X. De har redan klarat alla de här ställena. Jävla, faller nästan ner. Eller? Jag vet inte hur lång tid det tar innan... Innan saker liksom, ja, kommer på nytt liksom. Ja. Frågan är vad vi ska dra då. Ska vi dra oss neråt eller uppåt? Uppåt är nästan bättre. Shit, det har sett buggigt för mig. Vad jävlar gör för mig, va? Det är typ två block i det här. Vad är det här? Det är en jumping-grej. Fasen, är det en där borta? Ja, det är en parkour här. Du måste typ vänta tills den sparar på nytt. Värsta, ja det är värsta det här liksom, klassiska sättet. Fan, vad är gubben från? Här finns portal to dead winter. Det är typ, alltså det är en portal tills... Dit vi är nu, typ. Ja, fast den är ju klara. Den har ett stort X. Kolla, första hjälpen. Så det är ingen idé att gå in i de portalerna. Vad är alla de här grejerna liksom här? Kan man ta upp dem här? Ja, det är en fisk efter dig. Vänta. Oh shit, fucking dörrarna. Nu har de flera fiskar. Ja, just det. De delas på mitten. Det där är bara torches, väl? Ja, just det. Här har du en lykta. Ja, vi drar alla vidare jag på våran... Jag dog! What? Här är din gravsten! Vänta, jag kan resurrecta dig! Vänta! Ah, nice! Magic finds, vad är det för något? Magic någonting fick jag. Så! Tack så mycket, Marcus. Jävla lång tid det tog. Hur fan dog du? Jag vet inte, jag bara... Okej, men vi har två antingen... Går vi hit bort och hittar en ön. För den ligger precis hit bort. Och den är väldigt nära den. Så det är nog bäst att ta den. Finns ingen fall där. Kan vi simma ut den här? Borde vi kunna? Vi får testa. Ska vi hoppa ner här bara? Ja, exakt. Det är bara att vandra i vattnet ett 100 år. Åh, fy fan, vad läskigt att falla. Där borta igen. Sea of Tranquility. Fan, fult att det bara är en meters hav där överallt. Ja.
Utan det är en naturlag liksom, för att det var djupare med. Ja. Men fan bestämmer det. Någon sa det. Det ser man någon har byggt upp också. Okay, så fort du får det minsta stammen så kan du bara... Ja, jag vet. Dröva. Fast du kan dra iväg kortare tid, tror jag. Nej. Nej, det känns som det ligger. Det är värsta. Vi behöver ett mount. Fan. Alltså, rätt. Nu har jag kommit på ett bättre sätt att bygga upp här. Dock. Så att det här är asbra nu. Vända. För jag kan göra så här. Det är lika lätt att komma upp för tre som det är för en. Så. Oj. Ja, det är faktiskt lite svårare. Att... Jag säger att Marcus hoppar. Och så... Bara gå vi till honom sen. Som han har bäst parkour skills i alla spel. Med anledning. Oj, där var han. Okej, ja, det var inte jättesvårt att vara faktiskt. Nej, alltså det här är inte alls svårt. Man måste klänga sig varje... Eller... Ja, det måste man göra. Men det är bara för att jag ska slippa och slösa så mycket block och slippa och göra. Här har vi en blomma som är skitglad. Det ser skitläskigt ut. Ja, jag är så glad också. Här kan vi bygga en... Klar, man kan flyga. Nej, det är... Kan man hålla in den längre? Ja, oh, det kan man fan. Jag kollar, man kan hålla in. Oh. Ah. Shit. Kan du få det? Alltså sikta bara, nu jävlar. Det är värsta såhär super, såhär spinner man en attacken bara. Alltså gjorde du någon skillnad om man går i? Det gjorde du inte va? Nej, jag attackerade ingenting så det är svårt att säga. Kolla här, värsta stället upp, som... Upp dit! Dit ska vi fan. Här finns det grejer vet du, här finns det... Här kan man fylla på sin flaska. Jag har inte använt den sen jag fyller på den. Här är trading post om vi vill trada med någon. En portal. Som leder... Vad leder den? Nej, dit vill du inte in. Ska vi inte gå in? Jag tycker vi går in i den där blomman som är skitglad. Ja, vi försöker gå in i den blomman. Kan man bara gå in i den? Man förlorar faktiskt lite damage. Eller man tar lite damage av att falla. Jamen. Ja, lite. Typ 20. Shit, kolla. Det är plantagen här. Sunlight. Blobs. Men kan man komma in i den eller måste man upp på den? Så att det går att komma upp på den. Ja, men då går vi upp på blomman. Jag fanns inget innan. Jaha, det var studsmatta. Ja. What, vad händer? Det är någonting för taket igen. Någonting för toppen som kommer ner. Ja, det är en sån jävla grej. Ja, det är blomstermannen. Jäklar, han var inte liten. Blomstermannen. Det är två stycken blomstermän. Tre. Tre. Jag är inne i blomman nu. Du kan inte vara inne i blomman när vi fightas eller? Ja, men jag var skithögt upp från början så annars måste jag hoppa ner jättelångt. Ja, men de är döda nu då. Okej, okay, bra. Nej, det är en kvar fan. Det är en blomster. Ja, han är död. Okej, så. Jag tror inte det går att komma över den så här så det var helt onödigt att gå upp i. Och 10 XP, det är så här skitdåligt verkligen. Nej, det var skit här uppe. Ja, det var skit där nere också. Ta det också då. Kan vara bra då. Då är frågan. Ska vi vandra i vattnet ännu längre? För det finns en ny till ö efter det. Som heter? Den heter ingenting. Det stod innan. Är det Saul? Är det... Uh-huh. Nej, det är en person som är där som heter Saul. Ja, men är det till den ön vi ska? Ja, exakt. Ja, men då... Det är bara meningen att man ska farma sådana grejer. Blommar ju. Sådana här jävla... Ja. Jag såg det också, men jag farmar massor av för. Så här, bara kryss där borta. Det är fan kryss över hela kartan. Ja. Man måste gå jättelångt ifrån alla. För att kunna... Men då är det lika bra att vi drar till det stället, typ. Ja. Okej, men då så. Följer den hit oss, va? Dit blir det. Vart är du? Jag hoppar där vid Andreas. Ja, där. Jag ska göra en cool sak. Jag ska köra ettan ut för stupet där, vet du. Åh, det vill jag också se. Ska jag ladda den först? Okej. Nej, vi laddar jag. Lägg att den. Pow! Alltså, vad rakt. Rätt gud, man kan typ... Man skift typ 4 gånger av den på vägen. Åh, man kan ju använda den flera gånger i luften.
Ja. Fan, jag flyger man. Över det nu liksom. Där kommer han. Jävla konstigt ser ut där nu. Ingen har tappat kursen va? Jag tror vi går helt fel kurs. Okay. Ja, om vi inte ska upp dit. Och ska upp dit istället? Shit, vad fan finns där uppe? Ja, jag tänker, där har ingen tagit en dungeon. Där han går ju och raidar här nu. Ja, vi borde fan gå upp dit istället. Ska vi upp? Ja, okej. Okay. Det är rätt nu. Det är rätt kurs. Kolla här, nu kan jag gå upp här och så bara... Fan vad, nu vet jag inte vad jag, alltså musen ändras ju bara puh, va? Ja, men det här, jag håller rätt kurs. Det är bra. Så jag vet vilken håll det är. Jag vet inte varför den gör så. Sea of Trap. Jävlar. Oh, så här små öar, här kan ju ingen jävla åka båt. Sea of Death. Alltså. Nej, Sea of Death. Sea of Death. Death King. Vad var det? Det var Winter of Death. Winter of Death. Vad fan var det som fanns på den här? Aha, lite gräs. Jävla långt fram någon är. Det var faktiskt inte så långt till den här. Nej, det är du som är där framme. Vad fan är Andreas då? Är du ännu längre fram? Han är i en village of death. Där fan är jag längre bak. Ja, jag hoppar upp på en stenfarmare till grejer. Jaha, okej. Okay. Vi kör framme nu, vi kan se en stor skit fet klippa där borta. Ja, där kan vi se. Kolla, kan man inte... Nej, jag tänkte liksom att man skulle kunna trycka på shift och ett samtidigt så att man liksom bara... Pff, en dubbel nugget. En dubbel nugget. Måste vi upp på den här också nu? Ja. Fan. Nej, jag förstår inte heller. Varför? Det är liksom... Alla öar så liksom... Hon såg en klättare för dem. Tydliga. Jag tror det var så att en gång i tiden så var det skitmycket vatten här. Ja, det måste varit så. Och sen liksom... Vattnet har drunknat liksom. Ja, det är därför det regnar hela tiden. Sänkt vatten. Det regnar fast det är blå himmel. Jag älskar logik. Oj. Så ingen. Jag ska fan gräva mig upp såhär Minecraft-style. Sen var det två gånger en gång. Upp såhär. Ja. Är du clown i face nu? Ja, eller nej. Jag är räv eller vad det är. Räv, det är ett sånt djur som liksom, du säkert så här, inte ens skulle veta vad det var för djur. Typ. Men jag vet ju vad det är för djur, eller vad? Har du sett en räv någon gång? Inte sett i verkligheten, men... Har du aldrig sett den här? Eller kanske jag har gjort fan i någon sån här... Vad fan? Det har du gjort i alla fall, hör man det, Andreas. Jag har sett en räv. En räv till Andreas. En räv till Andreas? Oh. Så. Ja, jag har sett en räv till mig. Får ni skitmycket så här gråa block nu? Nej, vi gräver ju inte. Nej, men vad fan? Nej, vi får till... Eller har du med att du gräver och tar? Ja. Gräver du just nu? Ja. Nej, det får vi inte. Skit mycket. Jag tycker på Oni och kommer till det. Join. Kan du joina så? Jag kan inte joina för. Men det är ju samma ställe. Ja, jag tror det liksom att det bara var så enkel teleport typ. Nej. Jag liksom, nu springer ni iväg från mig eller? Nej, vi står uppe va. Gå upp i min steg om du tyckte det var jobbigt. Även jag är nästan framme. Vart är du ens? Tror jag. Eller jag vet inte, jag går upp i steg. Det här kan ju vara hur långt som helst. Det kan här kommer ta. Nu skrev någon. Går upp i stegen? Aldrig hänt för. Vad sa du? Går upp i stegen? Ja, nu är jag uppe på väg upp för stegen. Stegen. Den mest osäkraste stegen som finns. Okej, okay, ja, det var en bit till jag behövde gräva mig om jag skulle komma upp. Vi står på ett träd. Så jag lokaliserar ett träd. Jag kan se att jag liksom ser er genom grenarna ändå. Så. Nej. Oh shit, det var inte bra. Wow, jag var där på att hoppa ner bara för att skärmen ändrar sig automatiskt. Mm. Shit, nu har vi kommit till ett helt nytt fräscht landskap som ingen har varit i någonsin. Ja, det är helt tungt. Det här är våran plats nu. Förstår ni det?
Kolla här nere i grottan. Shit. Lyser den här. Gör det? Kommer det med så här superultra kometfolk? Kometfolk? Lyser inte alls här. Jaha, det är bara... Det var ut väl? Ja, det var ut. Det var gap typ. Nej, här kan vi inte. Shit, vad tog ni i vägen? Vi är nere i ett gap, typ. Jag hugger... Ja, här, jag kan se ett gap, tror jag. Andreas attraheras av gap ofta. Speciellt in... Ja, det är sexy. In-game. Så det är gap som står över. Marcus är fortfarande Rubiks kuben. Fast jag är fortfarande huset också, så jag ska inte... Jag får bara bygga... Öj, där borta! Det är moskitos. En stor moskitos. Nej, det där är ingen... Eller? Hur där? Den är svart, man. Den ser ut farlig ut. Den dog. Dog du? Den dog. Nej, kan vi bygga ett hus. Men alltså, vi bor här i den livsfarliga skogen. Nej, precis. Det skulle vara kul om man hittar lite farlig skog i det farliga världen. Men det lär vara fler på typ bara level 3 grejer. Man hittar bara level 3 items och sånt. Ja, precis. Vi kanske borde gå in i en bättre värld till och med. Ja. Ja. Ännu bättre värld. Liksom, vi ska ju bli duktiga. Nu. Kan inte bara hå ut här då? Ja. Ja, ska vi göra det? Gör det. Eller kan du ju gå dit på Max. Och så... Okej. Okay. Och så går du in i en så här bra värld. Ja. Är vi inte inne i en bra värld just nu? Jo, alltså vi är inne i en 4-5 i level. Men nu när vi är 4 så är det ju inte svårt. Eftersom vi är 3 pers. Vi måste ändra det till bara level 3 grejer man droppar ju. Ja. Jag tror vi ändrar det, vi är inte level 4-5 längre. Det kanske inte är det längre. Nej, det kanske inte är. Vi bytte ju en annan. Ja, precis. Det händer ju någonting där. Ja, men jag går till en ännu bättre här. Bra. Det här är för 6 och 7. Level 6 och 7. Men det borde vi klara om vi är 3 pers liksom. Ja. Oh shit. Första grejen är griefad. Nu kan det inte teleportera till mig. Det är ingen 56. 56? Ja. Nej, jag tror inte det. Är ni här? Naturligtvis. 56. Kolla, ingen har dragit någonting på den här ön just nu. Så vart drar vi? Vi drar till röda. Kom hit. Okej, det som vi typ är i redan. Nästan. Nej, inte nära ens. Röda. Jaha, okej. Okay. Ah, vi drar till röda. Riskvärd. Vad sa du? Jag är fel av riskvärd. Riskvärd? Risk, du vet, det är brädspel. Ja. Vad är det för brädspel? Jag kör bara så här avkapa med olika färger. Så här, risk, ja, det är ett spel. Jaha, du menar bara risk. Det läser du som risk. Ja, jag tyckte också att det är en blandning mellan frist och risk. Ja. Shit, de här moskitorna sen var lite svåra att leka med. Vadå? De var lite... De var fortfarande lätta, typ. Oh, shit. Här får vi köra en superpower, eller? Fan, så hade jag inte... Och där borta är det en mur. Kolla. Wow! Då har vi bort här. Alla springer ju dit nu. Ja, men vi ska dit först. Ser du inte man som är här? Jo, det är Mushroom Man. Kom igen nu. Shit, oh, det är Mushroom Man. Fan, jag håller på att döda jävlar. Shit, jag fick någon... Ja, jag oj, jäklar vad jag är nära på att dö, du. Jag har... Det är ju en parkour här inne. Är det? Har du det? Parkour! Yeah! Parkour. Jag var nära på att dö som fasen där, du. Jag hade 16 HP. Jag blev precis level 3 nu alltså. Det är alltså han liksom, han attackerar stumpa. Wow, du sköt ner. Och jäklar vad mycket block det kom. Varför loss där. Alltid på mig?